tänkte testa ett spel jag faktiskt inte har testat själv. Man har ju testat det här fast till, vad heter det, Nintendo. Men inte till Sega faktiskt. Det ska vara lite annorlunda faktiskt, säger de. Det ska bli intressant att se vad det är för något. Ja, vi kör väl på det. Baloo ska det vara, såklart. Kan man vara något annat? Åh, vad hon pratar långsamt. Och sen musiken är ju en typ av, det är inte riktigt Tailspin, serien, eller musiken, och säga att det var någon version här. Okej, det ja, första man gör är att hitta något hemligt. Intressant. Men där man kan vara. Ja, vi kommer upp. Ah, släpp. De här lådorna måste ju. Och en hamburgare. Försöker lära mig kontrollerna. Jaha. Kontrollerna lite här. De här jävla krabborna eller vad det är. Bara i vägen. Ja, med hamburgaren. Saknar lite. Från Nintendot där. Där man måste hitta alla. Jag sköt ju honom nyss. Ja, det går ju inte bra det här. Det kan jag inte påstå. Baloo dog. Ja, det går ju inte på tid i alla fall. Det är ju tur det. Frågan är ju hur många jag behöver hitta. Om man måste hitta alla blir jag ju tokig. Försöker vi ta så många som möjligt då. Ah, nu blinkar den. Det räcker med 10.
Fan vad gött. Man har rätt många liv ändå. En eloge till det. Snälla Baloo. Din dumma djungelbjörn. Haha. Klar banan. Aha. Inget litet hål i golvet. Är det här en boss eller? Är det bara en jobbig gubbe? En boss. Nej, han dog ju. Ah, jag fick schysst. Starkare vapen vore ju inte fel. Jag gillar det ändå. Det är rätt nice. Måste jag säga. Man har mycket liv. Kan man inte göra någon... Ah, Baloo, Baloo, Baloo. Vad ska vi göra med dig? Men, det är alla krabbor. Och en hamburgare. Fullt liv, tackar. Vi försöker komma ut härifrån. Det är lättare sagt än gjort. Kan man stå på den här så? Ja då. Det var ju oväntat att jag dog. Jävla Baloo. Hur ska man... Ah, Baloo. Ja. Hallå. Ha, jag hittar 6 stycken lådor. Antar att det är 10 här igen. Vart nu alla lådorna är någonstans. Haha. Där uppe. Hur i helvete ska man komma dit upp? En hiss där, men... Jag kommer ju inte in här någonstans. Aha, skotten kan gå igenom, men inte Baloo. Dumma djungelbjörn. Vad är det, helvete? Den här musiken som spelas. Du, vänta lite. Ska vi se här, vi kan klara det här utan att dö. Nej.
Baloo tar skada av vatten. Det är helt otroligt. Måste pröva en grej. Plockar vi upp den här. Och så gör vi sådär. Sådär. Och hopp. Aha. Kunde ha gått. Men om vi... Det fanns en till. Men om man kan ställa dem på varandra. Ja men nu kanske ja då. Tackar. Åh, stjärnan, det var den. Fullt liv. Tio. Ja, nu kommer vi till. Boss. Det är bara att skjuta som fan. Och dör han. Ha! Oh! Scheisse. Jävlar vad grejer var överallt. Hur ska man kunna skydda sig från någon som kommer bakom? Undrar jag. Ja, man kan flyga långt ner i alla fall. Jag vet inte ens. Man skulle bara överleva antar jag. Blanda lite plattform och shooter. Och nej, det blir mörkt. Jag flyger länge. Men vi säger väl så. Tack för det.